välkomna tillbaka till en ny video här på andra kanalen. Vi är tillbaka med Geocache video. Hoppas ni tycker om Geocache fortfarande. I så fall bara lämna like och prenumerera för att inte missa någonting såklart. Och idag hade jag tänkt, jag pratade om det här i förra videon som jag släppte på Geocache, att vi ska ta och gå ner här. Vi ska gå ner till Popular Maps, för det finns det en karta som jag vill testa, och det är Flags of the World. Och vi ska se om jag är bra på flaggor helt enkelt. Jag har alltid ändå tyckt att jag varit någorlunda bra på flaggor. Jag var ganska intresserad av det när jag var yngre i alla fall. Jag brukade rita så här flaggböcker och grejer, alltså i skolan när man var typ, i ettan, tvåan och så här. Alltså när man fick göra en liten bok, och så brukade jag rita en flagga och så skrev jag vilket land det var. Så jag tycker ändå jag borde ha någorlunda koll på det här. Men kommer det helt sjuka länder och flaggor, så blir det ju såklart svårt. Men vi ska testa och se hur bra jag är på flaggor. Den är på Popular Maps, så den borde vara ganska rolig. Lämna like för min geoguessr, prenumerera för att det finns någonting. Så hoppar vi in i den här, och den är medelsvår. 229 locations, så vi kan spela den flera gånger, vilket är nice. Och vi kör play. Vi kör att vi får flytta på oss och sånt här den här gången. Men jag antar att det är liksom flaggor man får se. Jag antar att man spånar liksom vid en flagga eller någonting. Så att man så, alltså att det ändå blir, man har en flagga nära sig. Det här är ingen flagga. Har vi en flagga någonstans? Jag skulle inte säga att det där är en flagga. Jo, där är en flagga. Och då... Okej, så jag antar att vi får gå till den flaggan då, eller? Jag skulle gissa på att det är någonstans i Barcelona kanske. För det här ser ut som kanske... Har inte Katalonien så här röd, gul? Eller så är det Skåne. Man vet aldrig. Men jag tror inte den här byggnaden är i Skåne. Jag gissar bara på det där. Okej. Det var inte så här jag hade tänkt mig. Jag trodde ändå vi skulle få se en flagga mycket tydligare. Men vi tar det. Vi säger att det kan vara inte Valencia också. Vi tar Barcelona. Vi bara droppar den i Barcelona, så får vi se om vi är dugg nära. Jajamän, 2,6 kilometer ifrån bara. Let's go. Okej, bra start. Så min instinkt var rätt. Katalonien, de har väl de färgerna lite grann. Vidare här nu till ett nytt ställe, och väldigt fint. Men återigen, vart är flaggan? Flags of the World. Jag ser ingen flagga, om jag inte är helt blind. Flagga, man får väl leta efter flaggan. Det kanske är det som är själva utmaningen. Aida. Vi får hålla span efter flaggor helt enkelt. Aida.de. DE, inte det typ Tyskland? Fast båten kanske är från Tyskland. Vi är kanske inte i Tyskland. Flagga. Garraway Hotel. Alltså, jag ber också om ursäkt fall jag missar flaggan. För det kan mycket väl hända. Att jag kommer missa en flagga. För det är inte så lätt. Alltså ibland bara missar man det. Även om ni ser den hela tiden och den är rätt framför en. Jag kan inte ens flytta på mig här. Utan det är här vi får vara. Jag har seriöst ingen aning. Vid hotell brukar det kunna finnas flaggor, eller? Garraway Hotel. Alltså där är en flagga. Okej. Jag har absolut ingen aning. Vad har de här? Det känns ju dock som... Färjan... Vi får skita i det här .de. Det känns som att alltså, det här är någon... Den har åkt från något ställe långt bort. De pratar ju engelska i alla fall. Och det är en sån där flagga. Alltså jag vet inte varför. Jag får bara vibbar typ Sydafrika. Men... jag har ingen aning. Det skulle ju säkert kunna vara typ här nere någonstans också. Tasmania. Kan det vara här nere, vet ni? Jag har ingen aning. Alltså den här flaggan säger mig ingenting. Så jag... Shit. Vi kommer vara så långt bort. Om vi gissar här. Så är vi så himla långt bort. Allt annat. Alltså båda mina gissningar är ju så jättelångt från. Cape Town. Alltså det känns ju lite som så här... Kolla, mycket färger. Vi droppar den i Cape Town, Kapstaden, så får vi se. Vi var här borta. Dominica. Vi var jättelångt bort. 2 poäng. Så den här var svag. Jag kunde inte den där flaggan. Här däremot. Det här borde vi kunna.
Nu är bara frågan vart. Vi är i Turkiet ju, men jag vet inte vart i Turkiet. Ja, kolla, där har vi en flagga på bilen dessutom. Basbakanlik. Myrdiklu... Basbakanlik. Ja. Ska vi bara gå till Turkiet här och bläddra igenom hela landet? Basbakanlik. Bilen behöver inte vara därifrån i och för sig. Vi kanske bara ska sätta den i typ Istanbul. Ja, det är Istanbul någonstans. Jajamän. Vi var på Cypern, tydligen. Varför... Vad missade jag? Det kanske bara var någon som bodde. Det här kan vi nog. Det här är Saudiarabien. Det var ju turkiskt på bilen. Varför var vi i Cypern? Jag fattar ingenting. Jag missade kanske något jätteuppenbart. Men det här... Fint finger på dig också. Har han seriöst... Har han munskyddet över ögonen? Nej. Okej, men det är Saudiarabien. Och... ska vi se här. Vi droppar den här i Riyadh. Jag har ingen aning. 15 års... Oh, damn, det var nära. Jag skulle ju droppat där. Jag skulle letat upp flygplatsen bara. Vad dum jag är. Okej, det här kanske inte var vid flygplatsen. Jag hade inte hittat den. Men 4944 poäng. Det är ju grymt. Okej, här har vi en till flagga. Och vi kan inte flytta på oss. Alltså, de kan ju gärna vara lite schyssta. Och liksom, det är en halv bil här och... tre fjärdedelars bil där och ett hjul där. De hjälper mig inte jättemycket. De hade kunnat ta att flaggan liksom var utsträckt eller någonting. Det känns ju som att det är någonstans kanske i Asien. Är ju den feelingen jag får i alla fall. Men det behöver det ju inte vara. Det ser ju typ ut som en stjärna. Ah, vänta. Jag tror det skulle vara lite så här flaggemaskinen. Jag har ingen aning. Stjärna kan ju vara... Är det här någonstans? Jag vet inte, vi droppar den där. Där nere. Timor. Timor-Leste. Nej, det hade jag ingen aning om. Det var Asien i alla fall, så det var ju bra. Och vi fick 13 189 poäng. Vi var väldigt långt ifrån på... Ja, på den egentligen. Sen var vi ändå någorlunda nära. Jag tänker att vi kör igen. Vi fick inte det. Vi ska få över average score som är på 14540, tänker jag. Det måste vi klara av. Annars är vi plebs. Annars är vi dåliga. Så vi måste köra här nu. Start game. Och så kör vi. Okej, nya flaggor. Det där... Jag tänkte först att det var Chile, men det är nog inte, va? Det kan ju vara, de kan ju så här droppa, här är ju alla möjliga flaggor. Jag tänkte säga, de kan ju göra en sån här fuling och typ droppa en vid ett ställe där det finns jättemånga flaggor. Leon Gross. Och vi har Cebu. För jag tror inte de här flaggorna hjälper mig någonting. Vi kan ju röra på oss och jag kanske ska utnyttja det. Där är ju EU. Är vi i Frankrike? Indiska oceanen står det ju där. Det kanske bara är typ franska ambassaden här, vet ni. Det kan ju vara någon sån där luring. Jag vågar ju inte... Alltså, jag känner ju igen lite, men det är ju mycket fransk. Men är vi i Frankrike? Är vi i français? Bonjour. Baguette. Si. Réunion. Ah. Det kan ju vara ett sånt där fransktalande land också. Bara. Ja, vi får väl bara helt enkelt ta och droppa den i Frankrike. Det här, ja, vi droppar den i Frankrike. Vad ska vi göra? Det finns inte så mycket mer att gå på. Jag vill inte vara alldeles för länge på samma. Vi var inte... Alltså, hur? Hur ska jag sätta den här? Vem bor här? Jag visste knappt att den här ön fanns utanför Madagaskar. 4 poäng. Tack så mycket för det.
Här, nu snackar vi. Den här. Nej, det var inte där jag trodde det var. Eller? Nej. Ah, jag trodde det skulle vara lite här. Det här är också säkert en liten ö någonstans. Jag tänkte ju att det här kanske kunde vara, vad heter den här? Inte Bahamas. Jag tänkte typ att det kunde vara Barbados. Vi droppar den i Barbados. Jag vet inte om det är det, men... Nej. Se. Den här Funchal. Madeira. Jag har inte bra koll på flaggor. Jag tror det skulle vara liksom så här länder. Inte sådana här små pytteställen. Det här är vi i USA i alla fall. Eller det är en USA-flagga åtminstone. Här var en memorial. Vi kollar vad det är för memorial. Marianas memorial. Sorry Mariana, jag har inte koll på det här. Åh, oh, vänta. Varför är skylten... Kan fixa skylten? Jag vill se vad det står. Jag vill läsa. Carolinians who kill honors mercy. Your... You know, it's not yours. Your destiny is not yours to design. Design, kanske? Grejen är, det kommer säkert inte vara USA. För de droppar ju bara... Det är inte USA, men de har en USA-flagga. Åh, vänta. Det kanske är i typ... Jag tänker att det kanske är i Vietnam. Nej. Men det skulle kunna vara så här... Hade inte det kunnat vara en grej? American Memorial Park. Liksom, varför skulle man ha ett ställe som heter American Memorial Park i Amerika? Ni fattar grejen. Det är Vietnam. Det är här någonstans. Där. Boom. Va? Mariana Islands. Japp, okej. Okay. Ja, det var inte USA i alla fall. Men liksom seriöst. De här öarna. Vad ska... Vi kommer inte få average. Jag har 300 poäng. Det här är i Australien. Det här är i Australien. Vart är flaggan? Säger de att det där är flaggan den ska gå på? Det där ser ju faktiskt ut som Kazakstan typ, eller men var... Ja, det är ju inte grönt i Kazakstan. Jag droppar den där lite grönt där. Såklart det inte är där. Såklart det är på en liten ö som heter Palau som jag... Ja, okej, jag kan ju säga så här. När jag var liten och gjorde den här flaggboken, de flaggor jag ritade, det var liksom... Alltså visst, det var liksom de här från Europa. Jag gjorde Frankrike, jag gjorde de här flaggorna, jag gjorde lite av de här flaggorna. Och liksom, om jag verkligen ville spicea till det så gjorde jag liksom, ja, med Indonesien, Malaysia, och jag kunde spicea till det med Jamaica och liksom lite här nere. Men jag gjorde ju inte den här Palaus flagga, och jag gjorde inte den här lilla öns flagga. Alltså, skärpning, GeoGuessr. Det här är ju skitsvårt. Varför kan folk det här? Ge mig en bättre flagga nu. Nu gav de mig inte en flagga överhuvudtaget. Tack så jättemycket, GeoGuessr. Här är en flagga. Det där kan jag dock. Nu är vi väl här vid Dominican Republic, Santo Domingo, Panama. Fan, oh just det, nej, ja, där gjorde jag bort mig rejält, alltså den där. Oh. Där gjorde jag bort mig fullständigt. Det är klart det är Panama. Åh, oh, nej, jag tänkte för långsamt. Jag var fastnöd här bara för jag pratar om det här. Det är klart det är Panama. Nej, och det där måste jag ha med i videon. Nu skäms jag. Den här gången var vi långt ifrån på varenda en. Vi kör igen. För jag vill slå average alltså. Jag tänker inte ge upp. Vi kör på. Vi ska köra. Ja, ah, men vad fan? Vad är det här? Det är väl någonstans här. Tror jag. Det kommer säkert vara så här en liten ö. Det är typ den här ön eller någonting.
Finns det inte något ställe som heter... Nej. Men har inte typ... Ah, vänta, vart tusen är de öarna? Har inte typ Maldiverna sån flagga eller någonting? Men jag vet inte tusan fart på Maldiverna. Men det skulle vara så här typiskt ställe och bara för dem att droppa någonting. Så vi lägger en... Gött att ni har en city mitt ute i havet där. Nature Park, Maradou, International Airport. Alltså att man... Ja, vi droppar den där. Let's go! Ja, det är klatschen då. Den visste jag ju då. Vamos. Okej, bra. Nu fortsätter vi. Bra start. Och det här. Den här kan jag. Så där. Ja, nu snackar vi ju flaggor. Har GeoGuessr redan svårt att vara här? De måste ha gått undercover. Spionerat eller någonting. För att komma in här till Nordkorea. Då är vi väl här någonstans. Pyongyang. På något stort. Jag vet inte om det är Pyongyang. Men det var den största staden. Så... vi är säkert vid... Finns inte något så här stort. Vi är säkert här typ. Bam. Ah, vi var lite längre ner. Men vi var rätt ute. Jag fattar inte vad det står här. Så, men vi nu snackar vi. Två grymma. Upp Gandhi. Och då Mahatma Gandhi, då kan man ju tycka att man borde vara i Indien kanske. Men det hade varit för lätt. Det där såg ut som en EU-flagga. Det där vet jag inte vad det är. Men det är för lätt om det är Indien. Alltså det är ju säkert, de vill ju... Det finns säkert någon koppling till Gandhi som jag missar här nu. Men alltså bara för att... Jag har ingen annan gissning, så kanske vi ska lägga den i Indien ändå. Får vi se vart det är. Ja, det var Cypern. Ja, det var ju lite kransar. Den var ju vit och lite kransar. Jag hade... ja, kanske borde gissat på det. Men jag såg inte... Ja. Den flaggan bredvid EU-flaggan var ju faktiskt... Det var lite dumt att jag la den i Indien kanske. Jag borde bara lagt den i Europa eftersom det ändå var en EU-flagga. Ja, stund samma. Vi ska ändå slå på ett rekord. Vi har Slovakien, EU, Slovakien, det är väl Slovakiens flagga där, va? Ja, det är Slovakien. Vi borde kunna slå vårt rekord den här, vi borde kunna komma över average nu. Slovakien, där har vi det. Ska vi gissa bara på att det är Bratislava eller? Vi bara chansar på att det är i huvudstaden. Och att det är vid... Det är väl något torg, Crown Plaza, det är väl Tatrabanka. Vi måste zooma in ännu mera. Tatra Centrum. Och... Palats. Det måste vara här. Det måste vara här, va? Fontana. Oh, vi kommer få 5000 poäng! 36 meter ifrån! Så ja, så är Slovakiens flagga. Sådana flaggor, det kan vi. Jag kan inte Palaus flaggan. Oh, stopp. Stopp. Åh, jo, den här är inte där. Jag såg typ den där flaggan nyligen. Eller? Jag har bara för mig att jag såg den nyligen. Vänta, nej, vart husan är den ligger? Vart? Är det inte typ här vid Guernsey eller någonting? Nej, där. Isle of Man. Just det. Ah, skit. Men jag var i rätt område ändå. Liksom Britain. Men det var inte så svårt att lista ut. Det var vänstertrafik och det var liksom stod på engelska. Men ändå bra. Och då har vi 18 400 poäng. Och vi klarar average score. Vi kommer över det. Det är ju grymt. Så den här var vi mycket bättre på. Den här var rolig. Jag kanske vill köra mer. Om vi får en bra start på den här. Oh, shit. Är det där en delstatsflagga? Jag bara... Nej...
George Price. Nej, vi, du vet, nej, det här kommer inte bli något bra. Jag bara droppar den någonstans. Vi droppar den där, det blir jättebra. Yes, oh shit, vi, det var där borta. Vi håller där. Tack så mycket för att kolla på den här videon. Vi klarade av till slut att komma över average 18 000 poäng. Ändå starkt jobbat. Vill du se mer av det här? Från den här mappen kanske. Så är det bara att ta och lämna like och prenumerera och skriva i kommentarerna. Jag tycker det var roligt. Och det är kul att förbättra sina flaggkunskaper lite grann. Så lämna like, prenumerera, så syns vi snart igen i en ny video. Ni är bäst. Ha det!